Viktor Bergström blev en av de stora profilerna i årets upplaga av TV4s reality, Farmen. Med sin frispråkighet och sitt tydliga taktiska fokus i programmet nådde han också stora framgångar då deltagarna får leva likt bönder på 1800-talet. Tillsammans med Asiat och Torrey slutade han på tredje plats i Farmen 2023 efter att ha fallit i semifinalen mot blivande finalduon Nebil Davidsson och Tora Brandström. Under Farmen-säsongen har Viktor varit tydlig med sin taktik. De som ser på TV har väl sett ett tag att jag bara är där av en anledning, att spela spelet och bjuda på underhållning, säger Viktor i en stor intervju med skådespelaren Thomas Jutare Näves YouTube-kanal Filmetablissemanget. Nu berättar Viktor att han gärna vill göra mera TV i framtiden, och han öppnar samtidigt för en comeback i just Farmen. Samtidigt skickar han en passning till programledaren Anna Brolin. Jag vill tillbaka, och det roligaste är ju att man hade ju velat göra Farmen kanske inte 2024 men 2025. Vem vet, kanske få vara programledare för kanalen, säger han. Programledare för just Farmen har Brolin varit de senaste tre säsongerna. Farmen har onekligen gett profilen mer smak. Jag kan väl bara säga, se upp till er alla, det här är inte slutet på att jag gör TV. Farmen för mig var bara början, en uppvärmning, en liten jogg. Nästa program jag tar mig an kommer jag öka vad jag gjort. För varje grej jag kommer göra kommer jag bara levla upp ännu mer,